Jakob Ortmark, 1-1 mot Norrköping i premiären. Hur skulle du sammanfatta matchen? Jag tycker det är en jämn första halvlek där de där den står och väger lite i matchen. Man känner sig lite chockad nästan av snön som föll och man var tvungen att anpassa sig mycket. Sen kom vi in i paus, gör lite taktiska förändringar och sen tycker jag att vi dominerar den här halvlek. Härligt. Du sa snön. Hur var underlaget att spela på? Nej, man, som sagt, det är ändå 11 april. Man blev galet chockad. För i början på uppvärmningen såg det ut som att det var bara regn. Men sen blev det ju verkligen snö och liksom fastnade is under dobbarna. Så, men det var ju liksom, så var det. Man visste att Norrköpingsspelarna tänkte på det också. Så det var bara att köra egentligen. Mm. Du gjorde kvitteringen. Beskriv målet. Jag tror Adam var det som passade mig på mitt plan någonstans där. Och det hände väl mest på intuition. Jag fick en snabb press på mig. Försökte gå ta den till en ledig yta och sen så var det en motorväg som jag tog den på och sen försökte bara få en bra träff liksom. Och så hade jag ju tur med lite studs där i ryggen på Norrköpingsspelaren. Och sen efter målet då, vad var det du fick se då? Nej, men jag sa ju till grabbarna, de frågade lite, det var jag målade liksom, konstnärligt målgesten.